Då skulle ni få se vad jag köpte och jag fick. Det kan börja med det jag köpte. Och det var såna pärlor. Det här är såna här. Och det här såna. De kostar 5 kronor styck. Och först 10 kronor. Eller först 15 kronor så här styck. Men nu bara 5 kronor, så det var ju bra. De har gått ner i pris. Så de här stenarna och sen de där vita tror jag kommer använda på 5-årsfamban. Det jag fick då. Nej. Jo. Var ett sånt här halsband. Som var så här läder. Som man kunde se på vad man ville. Alltså vi tyckte det var lite dyrt. För det kostade så här 1000 kronor så här styck. Men du kan ha någon sån här grej hemma. Men ifall du inte hade det så, alltså jag ska bara hämta det. Så wow. Alltså jag ska bara ta upp min foundationborste. Så då var det här själva halsbandet. Hjälp, jag ramlade av stolen alltså. Så fick jag till den för att de sa bara, du är som en prinsessa för oss och så. Och då sa de, fast du är som en prinsessa så du får den här blocken av oss. Så här block, den är jättefin. Och den kommer jag säkert ha på. Och jag bara, men ni behöver inte ge mig det här för jag vet inte om du tycker om det. Så fick jag en nagelklippare. För de har alltid snällt mig och kan jag klippa mina naglar nu. Sen fick jag en hårklämma som är jättestor bra. Och så jag är bara lite så stressad. Så den. Ja. Så den här, den är bara helt vanlig svart och väldigt så stor och bra. Vänta. Så, så då fick jag den här nagelsaxen, det här halsbandet och till den då den här berlock. Jag ska pröva att sätta på den, kan ni få se bara så att den här blir kanske minst 4-5 minuter lång. Alltså jag vet inte om det går att sätta på blocken för att, så jag vet inte. Det ska ju gå, men jag vet inte hur. Men jag tittar på det sen, annars sätter jag på något annat på den här. Så den. Det var allt jag fick och jag är så himla sjukt tacksam. Och jag fick deras adress så jag ska skriva en autograf. Där är en penna. Tar min penna. Så skriver min autograf. Thank you.
ska visa ungefär hur min fotograf ser ut. Det kan bli Mosan och det kan bli Moa. På den här skrev jag Mosan. För de vill ha Mosan, mitt namn, ifall de skulle glömma bort, men det tror jag inte. För de tycker om oss mycket. Så Mosan ser just, jag försökte ju allt så här skrivstilsaktigt och det gick ganska bra. Så ska jag börja tre till sådana. Men det är kul. Så att jag kommer skicka det här, de här fyra till en adress, för att det var bara en adress så att hon kan ge. Så, ja. Tack i alla fall om ni tittar på den här videon. Tack så jättemycket. Och jag ljuger inte om någonting. Men det är kul att jag har lite fans i Motala. Men det kan ju vara så att någon har tipsat min kanal. Det kan vara så att någon har tittat på min kanal. Det kan vara så att någon som jag känner har tipsat min kanal. Tipsat min kanal. Någon som jag inte känner har tipsat min kanal. I don't know. So, bye bye my guys. I love you guys. So, bye bye. I love you. See you tomorrow.